Jag tror att jag ringer den min gode vän Stefan Holm, OS-guldmedaljören faktiskt. Är det sant? Mm. Mm. Får jag prata med Stefan? Ja, nu blir jag nästan lite starstruck. Vad roligt. Vad härligt. Ja, nu måste jag bara tänka vad jag, hur jag ska ställa frågan här. Ja, ställ den som den står. Mm. Ett bra förslag. Mm. Ja, vi ringer Stefan. Ja. Du känner honom. Ja, du är sportjournalist i Värmland. Då känner man Stefan. Ja. Stefan. Hallå Stefan. Rickard Sjöberg, Postkodmiljonären. Tjena, Rickard. Vad härligt att få prata lite grann med dig. Detsamma. Det skulle vara jättekul att ha det här i Heta stolen någon gång. Ja, gärna för mig. Ja, bra. Men det är inte det vi ska prata om nu, för nu sitter Mikael i klistret här med en fråga som han tror passar dig. Hej Stefan. Det brukar han göra. Ja. Det gäller 150 000 kronor. Åh, herregud. Ja, visst. Och ni har 30 sekunder på er och de sekunderna börjar nu.